Är det något problem eller? Varför kom du hem ensam? Är jag misstänkt för något? Nej. Men du vet ju mycket väl att din man är det, eller hur? Han är misstänkt för både rån och mord på Landvetter flygplats förra året. Och 40 miljoner är försvunna. Han kommer hem. Tommy kommer hem. Ska du inte snacka med honom? Snacka med Tommy. Skojar. Han säger Tommy kommer hem. Tommy kommer hem. Han kommer Tommy hem. Jag hörde Tommy. Kom hem. Hoppas för din skull att han kommer i tid. Om någonting händer mig. Hej älskling. Så tar du hand om henne. Det startade ett jävla krig. Har Bobby någonting med det här att göra? Nej. Det är mycket värre. Han kommer hem. Lyssna. Han lever, okej? Okay? Estelle, hälsa Tommy från mig, säger jag. Mamma vill att du ska komma hem nu. Vem pratar du med? Ingen.